slaktaren så borde han ju säga att han slaktade många djur. Ja, och det sägs att många av djuren fortfarande lever. Allvarligt, är det sant? Ja, vad fan tror du han dog eller? Jag tror fan Måsen tog den. Kolla! That's really good. I'm just looking. I have to miss it all.